Ja, eller tennisrätt. Större tennisrätt. Men ändå skjuta på bara 6 att alltså, ni har ju känsla. Han är lite touch liksom. Men den är ju så slät. Ja, den är så här. Men den är ju så där, det är hans drivkraft. Jättesnäll och härlig. Lukas Kjell ska börja med. Vad är det? Lukas Kjell ska börja med. Lukas Kjell? Är Lukas Kjell igen? Jag hörde att det var kallt. Han bestämde det. Han brukar aldrig så många frågor. Jag vet inte, jag har varit inget bra. Jag spelar inte bra. Thank you.
också thank you.
Yeah.